Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på ett samtal om mänskliga rättigheter. Vad är mänskliga rättigheter egentligen? Det är rättigheter som alla människor har. De gäller oavsett vem man är. Skyddas det i svensk lag? Ja, regeringsformen säger att alla ska behandlas jämlikt. Ingen får diskrimineras. Vad menas med diskriminering? Att behandla någon sämre på grund av kön, eller hudfärg, etnicitet eller religion, eller språk, funktionshinder och sexuell läggning och ålder. Hur började arbetet med mänskliga rättigheter? Efter andra världskriget. Då bildades FN. FN står för Förenta nationerna. Vad gjorde FN? De skapade en deklaration. Det var år 1948. Vad står det i deklarationen? Den har 30 artiklar. Den säger att alla är födda fria och lika. Vilka rättigheter tar den upp? Alla har rätt att säga sin åsikt. Alla har rätt att arbeta och vila. Alla har rätt att gå i skolan. Är det fler? Alla har rätt att fly och söka skydd. Alla har rätt att tro på vilken religion man vill. Man får också välja att inte tro. Alla har rätt till en nationalitet. Vad är diskrimineringslagen? En svensk lag som förbjuder diskriminering. Den skyddar på grund av kön, ålder och etnicitet. Och religion, sexuell läggning och funktionsnedsättning. Vad betyder jämställdhet? Att kvinnor och män har samma rättigheter. De ska ha lika mycket makt. De ska ha samma möjligheter. Hur arbetar Sverige med jämställdhet? Man vill ha lika många kvinnor och män i politiken. Det finns lagar om lika lön för lika arbete. Skolor arbetar för lika möjligheter. Båda föräldrar kan vara hemma med barn. Staten uppmuntrar att dela på ledigheten. Vad är samtyckeslagen? Den säger att sex måste vara frivilligt. Det gäller även inom äktenskap. Vad är hedersrelaterat våld? När en familj eller grupp kontrollerar en person. Det kan vara fysiskt våld. Det kan också vara psykisk press. Det är förbjudet enligt svensk lag. Och barnäktenskap? Det är också förbjudet. Det är när någon under 18 år gift sig. Vad säger sexköpslagen? Det är olagligt att köpa sex. Straffet riktas mot köparen. Nu vill jag prata om barns rättigheter. FN har en barnkonvention. Sedan år 2020 är den svensk lag. Vad innebär den? Att barn ska få säga sin åsikt. Politiker ska fråga barn före beslut. Domstolen ska fråga barn vid skilsmässa. Kommuner ska tänka på barns bästa. Är våld mot barn förbjudet? Ja. Sverige var först i världen med det förbudet. Det var år 1979. Det gäller i hemmet och överallt. Vilka är de nationella minoriteterna? Det finns 5 grupper. Judar, romer, samer, sverigefinnar och tornedalingar. De har rätt att använda sina språk i kontakt med myndigheter, förskola och äldreomsorg. Samerna är också ett urfolk. Ja, de har en lång historia i Sápmi. Sápmi sträcker sig över flera länder. Samerna har Sametinget som parlament. De har rätt till renskötsel. Vad är HBTQI? Samlingsnamn för homosexuella och bisexuella, transpersoner, queera och intersexpersoner. Diskriminering av HBTQI-personer är förbjudet. Får man gifta sig med samma kön? Ja, det har varit tillåtet sedan år 2009. Vad gäller för personer med funktionsnedsättning?
Det finns lagar mot diskriminering. Lagarna ska ge lika möjligheter. Vad är DO? Diskrimineringsombudsmannen, en myndighet som arbetar för lika rättigheter. DO ser till att diskrimineringslagen följs. Vad är hattbrott? Brott mot någon på grund av grupptillhörighet. Det ger strängare straff. Om jag sammanfattar. Mänskliga rättigheter gäller alla. Ja, FN:s deklaration från 1948 är grunden. precis. Sverige har lagar mot diskriminering. Och för jämställdhet. Barnkonventionen är svensk lag. Sedan år 2020. 5 nationella minoriteter har särskilda rättigheter. Och samerna är också ett urfolk. DO arbetar mot diskriminering. Det var en bra sammanfattning. Det här var ett samtal om mänskliga rättigheter. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.